Och det här så tydligen var det sjukaste skotrarna som alltså som finns. Det är så den sjukaste skiten som finns. Var det bra, Robert? Var det bra? Nu är vi i Sälen, håller på att säga. Vi är i Åre. Här har vi legat och gökat en natt. Idag ser vi ut och härja lite. Hej. Nu är den här slut också. En rolig grej var ju att vi låg här på hotellet igår och låg och googlade efter hotellgranen, eller restauranggranen heter det ju. För vi hörde ju att Petter, han som rapper, han ser ju tydligen ha någon restaurang här i Åre som är dyngbra, som heter Granen. Ja, exakt. Så det var dyngbra mat där. Och vi låg och googlade, vet du, och vi hittade ingenting annat än hotellgranen. Och där kan det inte vara, tänkte vi, för att där bor ju vi. Så vi gav upp. Sen så, när vi kom ner i reception så var det ju en restaurang där. Tänkte vi, fan, undrar om det kanske är här. Det var ju fullbokat. Så att det var ju tydligen gör populärt. Så då trillade poletten ner. Vi var på rätt ställe hela tiden. Fan vad svullna vi är. Är vi där? Jag är i alla fall. Jag ser ut som en fotboll i ansiktet. Nu ska vi gå ner och äta bacon. Nu ska vi dra iväg och åka på ett fordon som jag aldrig har åkt på förut. Det ska vara jävligt coolt. Helt galet. Det är det sjukaste man kan åka i året. Han tänker på sån här hundsläda, men det ska vi inte åka. Ja, nu är vi på väg upp på Nulaberg här. Vi ska åka och köra snöskoter. Det har jag aldrig gjort. Har du kört snöskoter? Bara på ett gärde rakt fram en gång. Så jag har inte kört. Han slog i taket på bilen när han skulle visa. Fick med hela inledningen. Den här mössan han köpt på julan, den kostar 60 spänn. Det ska jag också köpa skitbilligt. Svälfitt, björnfitt. Ja. Hårig mössa. Hårig mössa. Det kallas det. Hårig mössa. Mm. Vi befinner oss i Åre. Är någon som bor i Åre, kommentera. Och bor du inte i Åre, kommentera vart du bor. A few moments later. Idag är vi på Åreskutans hyrcenter. Var det rätt eller? Välkommen. Ja, det är snöskoter. Jag och Robert har aldrig kört snöskoter. Så det är lite spännande det här. Och det här ska tydligen vara det sjukaste skotrarna som... alltså, som finns. Ja, det är så den sjukaste skiten som finns. Och det ska vi åka på första gången vi kör. Får vi se hur det går. Det ser jävligt fränt ut i alla fall. Ja, ser jävligt kaxigt ut. 850. Yes. Polaris nya motor. Och det är en tvåtaktare. Jajamän. Och den går så in i helvete. Ja, faktiskt. Det sparkar iväg bra. Det är mycket hästar och alltså, lite vikt. 0 till 100 på... Ja, men 3,5 sekund cirka. 3,5 sekund. Är du nervös, Robert? Jag börjar få adrenalin. Men det kommer jävligt skör här. Vet du hur gammal du ser ut sen du rakar håret? Ja, jag vet. Du ser ut som en gammal gubbe. Kan du förklara för mig som om jag vore 5 år? Okay. Hur allting funkar? Vart är gasen? Vart är bromsen? Ja, etc. Det kan vi ha. Ta på den här då. Ja. Ganska enkelt. Jag har kört go-kart har jag sett. Ja, go-kart har jag kört. Ja. Gas, broms. Ja. En i taget. Ja, det är... Förut vad jag tänkte fråga nu. Är det frambroms eller bakbroms? Nej, det är bakbroms. Ja, nej, men det är bra. Det var inga hjul där fram såg jag. Så ha lite balans, lite gas. Perfekt, då vet vi allting om sådana grejer. Ja, det är ganska enkelt liksom. Det är... Nu ser vi ut och åker på bakhjulet. Ja. Ja, men det gör vi. Då drar vi. Det blir bra det. Jag fick den värsta, ja. Den snyggaste. Den med finast färg, som min kärringsla har sagt. En fin färg. Hjärtat börjar slå på mig. Ja, på mig med. Jävlar vilket drag det verkar vara. Fy fan vad äckligt.
Det är livsfarligt det. Det här? Ja, men det är som, alltså, det är som att sätta sig och köra V8-båt första gången man kör båt. Ja. Bland en massa brygger. Eller hur? Det är som på YouTube när man kollar på frun Timmer som kör cross för första gången. Whiskytrottel. Ja, ska jag komma upp lite på fjällen så prövar vi lite, lite mer öppna ytor. Okej. Okay. Ja. Jag känner så här, fan vad feg man kan vara. Du ja. Ja. Det var inte så mycket action som du kände, tror jag inte. Jag har varit rädd. Hej! Jag har hört ryktas om att det finns alkoholtillstånd här inne på ett ställe. Ungefär där borta. A few moments later. Ser ni krigsskadan här? Är det där eller? Ja. Ja. Ja, lite längre upp. Ja, jag har ont i näsan i alla fall. Jag flög över styret 2-3 gånger idag. Alltså jag har ju aldrig kört skoter förut och det märktes kan jag säga. Jag hade ingen aning om vad jag höll på med överhuvudtaget. Men vilka jävla maskiner. Rakt fram gick det och körde. Gick så in i helvete gjorde det. Åreskutans hyrcenter. Kolla in. Nej, du behöver inte filma. Jag ska bara peka för att se vad jag ska läsa. Åreskutans hyrcenter heter det. Kolla in deras Instagram eller klicka på länken högst upp i beskrivningen. Kan ni gå in där och kontakta dem om ni vill hyra skoter. Det är så här va. Det finns skoteruthyrning liksom. Det finns ju överallt, det vet ni. Det ser ut ungefär så här. Och sen finns det sånt här. Det här är alltså det värsta skiten som finns. Alltså så vill man, ska man hyra skoter så vill man ju liksom, då vill man ju köra det sjukaste skiten som finns. Och där får man göra det här. Det här är riktigt jävla värstingmaskiner. Det är typ som om du ska prova att köra moped första gången så får du prova en 450 cross typ. Fast det här är ingen cross för det är en lång matta heter det. Det är freeride tydligen. Jag har lärt mig gör mycket nya ord idag. Ja, vad tycker du Robert? Nej, det har varit en sjukt bra dag. Vi har haft skitdåligt fröse, eller vad heter det? Röve? Ja. Vad heter underlaget? Dåligt fröve. Skitsamma, det här i alla fall. Det är väl plusgrader nu. Och sådär, så att det ska tydligen vara pudersnö så här. Då ska det vara riktigt nice åker. Det har inte vi haft. Så vi har haft ett helvete. Men vi har fått bra betyg, det har gått bra för oss. Och Robert har lurat i med 3 starkar. Det är därför jag är lite, har lite farlig kövstunga nu. Men nu ska vi i tåre, du och jag, och dricka mer starkar. Ja, vi drar vidare, gör vi. Nu är vi tillbaka på hotellet. Det har varit en tuff dag. Jag har krigsskada på näsa. Och så har jag haltat hela dagen. Gick åt helvete för mig häromdagen. Någon jävla skit med benen här så. Vi får se hur det går då. Och vi som ska till Åre här om någon dag. Jag sa till Robert, jag åker till Åre i alla fall. Jag ligger hellre drogad och full i Åre än drogad och full hemma i soffa. Käringer och ungar som springer och skriker. Dokumentera här när du kör. Va? Dokumentera lite här när du kör. Mm-hmm. Bara om du inte filmar på personal får man inte göra det igen. Har du en eller? Ja, en har jag. Ja. Men jag är inte klar än. Jag måste bygga ett gehåll. Låt mig ta den här. Vad tycker ni om foten? Oh, vad tycker ni om foten då? Är den fin eller? Inga fel. Men det löste sig va. Det var svårt att få med stöveln. Foten var så jävla svullen nu. Efter att jag varit ute och åkt. Robert fick ju, vad heter det, sätta i, vad heter det, som vinsch.
Vincha. Och vincha ut skon på mig. Men nu ska vi dra ner på stan och supa och hålla på. Så att ni får höra så bra, så hörs vi i nästa video. Just det, jag måste ju låta ut pengar. Ja visst fan. Det är alltid sån skit. Lägg ut en annons på brabis.se. 200 spänn till 10 personer. Länka er en annons här nedanför, så när jag lagt ut på Brabis så får ni 200 spänn på Swish. Ha det bra, hej. Hej. Hej då allihopa. Hej. Det lyser så fan jag varta. Vad fan är det för då? Jag blir fan orolig, Robert. Välkommen till... Kolla på mig. Du ser ut som en skräckfilm. Jag är fan orolig, jag är fan skön. Hörru, vad fan var det där? Vad var det där? Oj, kolla här. Vi trodde det var månsken, eller vet du? Norrsken. Men det är någon pissmaskin som lyser. Men det är lika fränt ändå. Går det bra, Robert? Går det bra?